tänk att du skulle gå ut och söka ett jobb. Och du får det här jobbet. Och vad tror du då att arbetsgivaren är ute efter? Dina styrkor eller dina svagheter? Självklart dina styrkor. Det vore ju jättekonstigt annars. För det är ju våra styrkor som är liksom vårt främsta bidrag till en arbetsplats. Men några månader eller ett år eller så senare, när det är dags för utvecklingssamtal, hur ser det ut då? Ja, då har vi plötsligt glömt bort det där. För då är det plötsligt svagheterna som är mest intressanta. Då kanske chefen säger något i stil med att ja du, PA, det här och det här och det här, det är ju du redan så bra på. Så det behöver vi inte lägga så mycket tid på, det kan vi lägga åt sidan, inte så mycket mer att säga om. Men här har jag tagit med mig din lista med utvecklingsområden, alltså dina svagheter, som jag tänkte att vi skulle gå igenom ordentligt. Men varför då? Det var ju för 17 styrkorna de var ute efter. Hur helgalet. Tänk om du skulle klaga på ditt kylskåp på samma sätt. Så här, det är ju ganska bra på att hålla maten kall, men det är ju precis värdelöst på att diska. Helt värdelöst. Har du gett ditt kylskåp en utvecklingsplan där du har liksom klistrat upp den på kylskåpsdörren och listat alla dina besvikelser? Så här, typ, under de kommande 12 månaderna så förväntar jag mig att du ska bli lite mer lik diskmaskinen. Förmodligen har du inte gjort det. Det kanske är större chans att du har gjort det med din man. Eller kanske med dina barn.